Ja, jag vet inte. Vi är igång i alla fall. Mm, vad bra! Ja, det är bra. Det är bra. Mm. Ja, hej Conny, det var ju några dagar sedan vi hördes. Nej, äh, Det var det ju inte i och för sig, men till exempel syntes alla i bild. Det var mm, ju några dagar sedan och det värsta är att jag tror att det har hänt lite saker. Så tror jag det var faktiskt. Det har gjort sen vi språkade mm. sist. Jag ja. Mm. ja. Ja, fantastiskt faktiskt. Va? Många saker du tycks hända på en gång. Mm. Uh. Väldigt mm. konstigt. Nej? Nej, nej. Uh. <laughs> det är ju det här med att mätta försvarssystem, Alltså så det är grejer eller information. Eller, uh. Men mm, typ lite så, va? Jag tror ja, det. Mm. Just, just, ja, tror jag. Ja, ja. Fantastiskt hur som helst då dagen till 18 är kuiska alltså. Det är nummer 17. Det är januari och det är, ja, det är gudomliga året eh, 2024. Det är, pi ja, är piglördag, sanna mina ord. Sanna mina ord alltså, ja, det är det. Mm, och då är det dags för ett med darr på rösten. alltså Det är <hör> <hör> just som gör det. Ja, det är det som gör det. Alltså. Vibratot är, är det som spelar roll. Alltså. Mm. Det måste man tänka på. Alltså. Det måste man. Det är, mycket att tänka på nu. Det är effekterna. Liksom. <hör> Lite så va? Ja. ja. Och det här med folkbildningen, det är ju lite sådär. Ja, jag tog ju det de, ja, senaste gången där. att Jag tror att det är det listiga, list, ett listigare verktyg än vad vi kanske hade trott. Riktigt så där som uh, finns med i ekvationen. Alltså, har räknat väldigt, väldigt bra verkar som alltså. Den, den klarar liksom av att hålla ett större informationsunderlag i minnet än vad vi människor i allmänhet eller kanske överhuvudtaget klarar av att göra. Kan man till och med drista sig till att säga tror jag. I alla fall har vi ju sämre åtkomst i våra minnen än vad som ja, Vi kanske har är... dem lagrade i kroppen men vi har sämre åtkomst i dem. Ja men så är det alltså. Mm. Den konis så att säga dör på isen när vi har hittat det där. Så det... Så ja. Mm. Faktiskt. Det blir lite sådär att bli offer för sina egna känslogrunder och värderingar eller offer för sig själv eller stå i vägen för sig själv och sin egen utveckling. Mm. Riktigt sådana, alltså sådana här känslobromsar det har ju inte den som alltid är objektiv eller 1 och 0 då så att säga. Mm. Det är eller är inte på ett eller annat vis. Det går liksom snabbare helt enkelt. Mm. Och det kan man ju tycka vad man vill om det är så lika förbannat. <laughs> Ungefär som att cykla något om havet. Det är som det är. <laughs> ja, jag, såg att, jag såg att Dagens Nyheter hade någonting om det onda AI där alltså. Men, men okay. det måste väl i så fall bero på att Ja man har så att säga en lite annorlunda målbild. Ja, för, jag kan Om året blir ont så måste det bero på att människan har programmerat det på det sättet. Mm, mm, mm. Men Ait själv kan inte avgöra vad som är ont och gott. Det, nej, det är det alltså. Ungefär som havet igen. Ja. så det avgör inte vad som är ont och gott. Det bara, det bara är liksom. Det följer de lagar det är satt att följa. AI följer naturlagarna. vi mm. följer också naturlagarna, men kanske också andra lagar. Ja, sådär. Mm. Ja och först som alltid så ska vi tacka för att ni är vad ni gör. Kan man väl säga mm. nu. Mm. Det kan man säga. Ni utgör den förändring vi vill se i vår omvärld. Och som alltid tack för gåvor på swish och på Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Och ni märker ju naturligtvis som det är nu att vi får liksom på något vis allt mer rätt i allting. Och no. de andra de får allt mer <laughs> El är allting konstigt nog. Alltså. De ser, ser allt mer vilsna ut. Ja det blir ju lite så här ledsamhets... Irrande. Ja och om, ja ska vi säga, den före detta statsministran där såg ut som en ledsen kock i Spaniel innan så kan man väl säga att hon har ju i alla fall inte, ja. Hon håller, hon håller strikt på den vägen alltså, så kan vi säga. Hon, ja, hon, alltså hon, hon ägnar sig åt partipolitik, part i politik. Mm. Ja. Och det här med part... jag bara, hon, det, ja, Vad ska hon göra? Hon kan inte mm. hålla med statsministern, det är inte hennes jobb. När hon, Nej, hon är part i, hon politik. är part i politiken alltså hon, är, ja. hon är där för kampen. Liksom. För polariseringen. Ja. Ja. Utan den så finns inte polariseringen. Det. Det, det, ja. ja, kommer... det, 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 det har ju du sagt med en gång, att det här med politik bör inte det i första hand handla om sakfrågor. Jo faktiskt så tycker jag det. Jag, jag försökte nu jag får om 15-20 år sedan så där, och det var ingen jävla stor succé det kan jag tala om för dig. Det var ingen hit nej. Nej, nej det var ingen det, att höra tala det, som höra talas om det inte. Det kan, det kan du inte bara tala om för mig, du har talat om det. <här> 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 ja. Ja det är ju så. som det är liksom med den saken. Jo. Ja och eh, Dagens Nyheter idag, om vi börjar lite mjukt så här innan vi kommer till de riktigt dråpliga grejerna som, som vanligt. är. Du, jag måste nästan fuska lite. <laughs> <laughs> ja. och om, om det är på toaletterna på partiernas <laughs> kanslier där på, på riksdagen, om det är fullt i kola där, då. Och så där. Ja. Mm. Hur, hur tror du ens det ser ut i Rävlyan då? På kommunhuset ja. alltså? <laughs> ja ja det, det är de vet du, vet du vad jag faktiskt tror? Jag tror vi kommer få reda på mer om hur det faktiskt är. Det tror jag också. Det kan ju det finnas swishlistor, det vet man ju aldrig liksom. Så kan det vara. Ja. Det vet man ju att det fanns i Rävly. Fanns det det, alltså. ja, ja. ja, ja. Jag vet att det finns andra swishlistor på andra ställen också. Det har jag, jag hört talas om också bra. faktiskt. Ja, ja. Du, hur som helst så Kinas kvinnor föder rekordfå barn alltså och befolkningen sjunker. Och äh, det kan man väl, det har, så har inte vi fått lära oss, tycker jag inte. Mm. Alltså. Vi har ju hört liksom att hur det bara kommer välla och ja. Mm. Konstigt det där <laughs> Ja, det där med befolkningar och storleken på dem, både globalt och nationellt. Och idag i Dagens Nyheter finns det eh, även en artikel om eh, den demografiska utvecklingen i Sverige och den verkar på något vis vara likartad alltså. Jag vet inte om jag lärt något om jobb här på sistone men det är ju väldigt Ja, speciellt. där satsar de helt på karriären och skiter helt i barnen. Va? Och, och då kan man ju det... tänka så här, ja men det gör väl ingenting för jag, jag skiter väl i det. Liksom. Men vänta nu här, skulle du inte ha pension sa du då? Men det systemet bygger ju på att kommande generationer betalar in det som tidigare generationer ska konsumera. Det är ju så det är byggt. Sen att det är en bluff i hela systemet det är ju en annan sak. Men borde man inte ens kunna klura ut så mycket att så kan man inte tänka om man vill ha sin pension? Det kan man ju fan tycka att det, det, det är inte känt det. Nej, faktiskt ja. det är konstigt som fan. Men men det behövs. Ja, alltså, det är, men det där med tankemogen överlag hos människor i allmänhet så där det är... Tackligt. Ja. Mm. Annelise Rosevinge säger att det här häpnadsväckande fenomenet alltså det finns även i Norge konstigt nog. Ja, Ska vi slå vad om att det kanske finns i Danmark och Finland också? Vi kan slå vad om att hela västvärlden lider av detta. Ja. Faktiskt. Och, och sen måste vi ju efter vi har klankat ner lite på, på ja, Magdalena där och så, så måste vi också så att säga ta det här med alternativmedierna. du visar det sig att, ja, det är någon som har stått upp i, stått upp i, på, på, i Davos där då, då och uttalat sig. Men det visar sig då att Ja, det var liksom, ja, det är satir alltså. Ja. Okay. Det, var inte, det var inte så alltså. Vad konstigt. Ja. Jag, jag vet inte, jag har väl lämnat något vid no, de senaste tillfällena, i alla fall, eller vid det senaste i måndags alltså. Då har jag sagt liksom att det här måste bli någon form av, vad ska vi kalla det för, Eh, homogenisering, de här yvigheterna hit och dit de måste liksom skalas, ja, av, skalas tvättas, av, ja, trimmas. ja <laughs> mm. Ja. Ja. Mm. Det där är konstigt alltså. Det verkar precis som... Jag vet inte vad det är för inlägg. Och... Nej, men det, det, är, någon, det, det är en sån här som cirkulerar då. då. Okay. Med en Damoun Imani som ja, säger då till, till Klaus Schwab och de här You can go fuck yourself and so on. Ja, sådär. Och, och jag ja, och, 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 mm. ja, och -TV har naturligtvis lagt upp det där och då, det är inte, jag är ju inte hemskt säker på att Swab TV hade lust att göra det, men jag är helt säker på att Swab TV sorterar i en schattering eller indelning då som Eh, kanske inte bedöms ha så stora framtidsutsikter i vad som komma skall. Så kan jag väl säga. Det kan du nog säga utan större... Mm. Ja det, det känns lite så va? Ja, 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 ja absolut det känns så. Ja. Ja och, och sen så kommer någon och säger att det var det var Henning Vitt och inte TV som publicerade det Det må ju vara som det och det gör ju ingen skillnad i så fall för Ja, jag, jag, jag fick det skickat till mig tidigare så där, men jag, jag avvaktade kallt. Ja, <laughs> eller, <laughs> avvaktade, Till och med avvaktade kraftfullt skulle jag vilja påstå. Ja. Du blev liksom inte sådär känslomässigt engagerad. Jag, jag kände att det där kanske inte var sådär jävla hundra. Va? Ja. <clears throat> och eh, i dagens Svenska Dagbladet har ju, de har ju de här senaste nyheterna där och, och ja, det, det är lite olika. Ryssland genomförde ett raketattack mot Odessa och så vidare. 130 personer i bostadskvarter, bostadskvarter i Odessa i södra Ukraina evakuerades sedan Ryssland angriper staden natten till och Ett fåtal skadades men ingen ska ha dött i attacken enligt eh, ukrainska tidningen Pravda. Och, och, ja, och Zelensky, han däremot är i alla fall i Davos, det är säkert och han mm. hävdar då att Ja, ganska säkert i alla fall. Jag vet inte. Men... Ja. Ja. Han anser ja. att det föreligger en fara i att frysa konflikten. I ett markant linjetal i Davos la Ukrainas president Zelenskyj ut för han ser på den fortsatta kampen mot det ryska invasionskriget. Han sa att möjligheten till att kriget blir en så kallad frusen konflikt med låsta krigsfront inte är en lösning. En frusen konflikt... Kom... Nej, det blir inget Nordkorea. En frusen konflikt kommer förr eller senare att tända till och det ska man väl ge honom helt rätt i. Mm, yes. Faktiskt. Och Det var samtidigt ett konstaterande att Ukraina framgångsrikt lyckats stoppa den ryska fullskaliga invasionen, det här är enligt Zelenska, alltså i februari 22. Men också ett konstaterande att den ukrainska motoffensiven inte nått önskad framgång. Och... Men Zelenskyj var noggrann med att peka på att tidigare försök att lösa konflikten efter den ryska invasionen av Krimhalvön inte lyckats i det, det så kallade Minskavtalen där Tyskland och Frankrike stod som garanter. Ja, man, man kan väl säga vad man vill om det där då, men, men i alla fall. Och Putin, Vladimir Putin där emot, han hotade ju igår då med ett obotligt slag. President Vladimir Putin säger att Ryssland kan komma att rikta ett obotligt slag mot den ukrainska staten om den ryska offensiven, enligt hans utsag fortsätter framgångsrikt. Och utspelet görs i tv central Inte bara har deras Ukraina alltså, och motom sin misslyckas. Nu ligger dessutom hela initiativet helt i händerna på Rysslands väpnade styrkor, säger han. Om detta fortsätter så kan den ukrainska staten komma att drabbas av ett obotligt, mycket allvarligt slag, hotar president Putin och det får man väl nästan se som ett understatement. Det finns ju liksom inte så länge de håller på och, och kämpar emot. Mm. Mm. Istället för att flagga vitt då, när de ändå vet att de torskar. Mm. Det är ju nästan som man undrar om inte Zelenskyj har lite... Ja, han kan han vara teaterapa? Kan han vara skådis? <laughs> det är ingen fråga. Alla vet att han är skådis, till och med svenskar. Ja, Eller att han har varit skådis. Ja, nu är han ju president ja. då, men innan han var det så var han skådis. Ja, det är ju konstigt alltså. Mm. Men, men sen slutade han med det och blev president. Mm. Och Nordkoreas och Rysslands utrikesministrar möts i Moskva. Rysslands utrikesminister och hans nordkoreanska motsvarighet Choe son Ui lovar att stärka banden mellan länderna. Det var budskapet inför ett samtal i Moskva idag. Vi, vi stöder alltid Nordkorea i FN och uppskattar verkligen är er liknande hållning när det gäller att stödja Rysslands ståndpunkt även i frågor som rör vår särskilda militära operation i Ukraina, säger Lavrov syftande på kriget. Då. Mm. Enligt eh, så är mötet ett bevis på de vänskapliga bilaterala relationerna och hur de utvecklas i enlighet med planerna då, från de båda ländernas ledare. Och för att göra det här lite mumsigare och ännu bättre då så kommer det order då från Ukraina att evakuering vid nordöstra fronten alltså. Ukrainska myndigheter beordrar nu över 3000 människor nära fronten att evakuera med tanke på säkerhetsläget. Samtidigt fortsätter drönarattackerna och flera personer har skadats. Myndigheterna i Charkiv i nordöstra Ukraina beordrade invånarna i över 20 byar nära fronten att evakuera, rapporterar AFP. Med tanke på säkerhetsläget inför vi obligatorisk evakuering av befolkningen från samhällena Kivska och Kurylivska i Kupjansk, skriver Charkivs Oleg Synegubov på sociala medier. Ja, och i USA tror man på ryska pengar till Ukraina, USAs speciella sändebud, Penny, då, inte en Penny, men Penny Pritzker. Pritzker, säger under förmöten till Världsekonomiskt forum att det kan bli enkelt att frigöra ryska tillgångar för att stödja Ukraina. Och, och det kan man väl säga som så att man kanske ska vara försiktig med det. Men det kanske är meningen att man ska vara lite försiktig. Ja. Mm. Och, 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 och är man inte det... Är man inte försiktig i det, då får man näst, med det, då får man nästan se det som att det var liksom tesagt. Ja, är, och det är ju antingen det eller så är man helt kokt i kolan och fattar ingenting. Ja, men lite så alltså. Ah. Och, och, mm. ja, I Ryssland har man dömt över 200 krigsfångar och det är ukrainare vi pratar om här och de har dömts till långa fängelsestraff. Och Det säger Alexander Bastrykin som leder den mäktiga ryska utredningsmyndigheten kom i en intervju med den statliga nyhetsbyrå RIA. Och ja, det där är ju väldigt, väldigt konstigt. Alltså, en del av dem har fått livstid alltså. Mm. Hur många krigsfångar Ryssland håller är oklart, men det antas handla om tusentals. Det utnyttjas även som förhandlingsbrickor i början av januari, tillkännagav exempelvis en stor utveckling omfattande flera hundra krigsfångar mellan Ryssland och Ukraina. Men det är ja. väl kutym mellan krigförande parter? Ja, Ja, på något vis för mig det i alla fall. Ja så har jag uppfattat det. Ja. Men det är, det, är, det, är, det är jävla illa när Ryssland gör ja. det. Ja det är jävligt dåligt. Alltså. Ja. <laughs> och FN f i är det kutym. Mm. Och FN vädjar av 4,2 miljarder dollar. Ja. Det, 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 Ukraina, alltså, det är till Ukraina, humanitär hjälp. I Ukraina. Det är inte muter mm. alltså. Till... Mm. Men det är nog första gången jag har krav om humanitär hjälp till Ukraina. Ja, jag fattar inte det. Liksom, hur det kan komma sig. komma Den där var ny, ja, ja. trots att den är så gammal i spelboken. Men det har aldrig mm. varit äh, i när. det har varit vapen och ja. <laughs> ingen humanitär hjälp. Vi har varit ja. för det förut. Ja. Men nu kom, nu, kom det. Ja, nu kom den. Ja, nu kom den ja. Det kanske inte går så bra för Ukraina trots allt. Det spelar ingen roll egentligen hur, om det går då, bra eller dåligt för Ukraina för Ryssland förlorar då Ja precis. Sen att Ukraina vinner det, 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 ja, det är lite dåligt mm. men Ryssland mm. förlorar i alla fall. Ja. Ja, som sagt det här med fredsformen och, och Davos. Världsekonomiskt mm. forum. Ja, vad ska man säga? Fredsmöten om Ukraina utan Kina och Ryssland. Mm. Inte Turkiet heller för den delen. Nej. Ja, nej. Seriöst som fan. Mm. Men optiken ska vi inte klaga på. Nej, det tror jag inte. Nej, det görs nej. ganska tydligt tycker jag. Att det... Och dagen till ära då har för detta statsminister Magdalena Andersson skrivit en artikel en opinionstext i Dagens Nyheter. Och satt ditt namn på. Ja, det kan man säga. Så ja. Vi lever i oroliga tider, säger hon. Påstås det här i alla fall. Vilket ställer krav på oss som nation. Det borde kanske stå land, va? Som folkvalda och som medborgare. Statsministern talar om det svenska folkets ansvar vid militärt angrepp, men flyr undan sitt eget. Regeringens nedskärningar på välfärd och infrastruktur omöjliggör ett starkt civilt och totalt försvar. Då. Men vägen till enighet är inte stängd, skriver oppositionsledaren Magdalena Andersson. Och Vet du vad, vad som är så lustigt med det där? I tiden. Igår. Så var det ju sådana här kampanjmöte i USA igen. Ja, mm. Du pratade en annan lirare om att ena befolkningen, såväl demokrater som mm. de republikaner, mm. Mm. för gemensamma sakfrågor. Ingenting för partier. Mm. Men å andra sidan så är ju han både orange och dum. Alltså, han är inte särskilt orange längre alltså? Nej, det är orange, men han är dum fortfarande. Ja. Det känns som hela någon, mm. att den här orange grejen, det var någon gimmick alltså för att driva dem kanske inte fullt så socialpsykologiskt stabila in i en viss given folla Som mm. man kan säga så, hade en ganska så kraftig vägg i slutet. Mm. Kan det vara varit så tror du? Det kan ha varit så, det är så, det är många som lider av mot trump mm. Trump Derangement syndrome. Det är ja, jävligt många. Och det här är alltså en opinionstext står det då i Dagens Nyheter och skribenten svarar för åsikten i artikeln. Det är alltså Magdalena Andersson. Det nya året är här och när svenska folket blickar ut mot 2024 är det en mörk omvärld. Vi skakas av kriget mellan Hamas och Israel. Det där Hamas som den israeliska underrättelsetjänsten har startat lägger vi till där tycker jag. Mm. Och Ryssland, Rysslands folkrättsvidriga invasion av Ukraina. Ja, Den folkrättsvidriga verksamhet som bedrevs i Ukraina av Ukraina. Den lämnas där hem. Ja, Det fortsätter oh. i alla fall. Senare i år går USA till val och vi måste förhålla oss till att USA återigen kan välja en president som skapar frågetecken kring internationellt samarbete och vad det kan innebära för stöd till Ukrainas frihetskamp. Och det kan man ju faktiskt göra eller hålla med om. Det, det, det måste vi förhålla oss till och möjligen kan man ju lägga till då att eh, de här internationella samarbetena, de här överstatliga organisationerna som främst syftar till att gynna enskilda nyttomaximeringsintressen, de kanske man inte ska gynna? Men det är klart att det är svårt för ja, or or organisationerna eventuellt kan man gyn gynna, men inte på det sättet att de i sin tur gynnar de här enskilda. Mm så alltså man skulle ju kunna. Det, det, det är sagt, vissa överstatliga organisationer måste vi nog kvar kvar. Annars kommer det bli en jävla ledstuga. stuga. det. Ja, ja det, är det. är svårt att säga att det inte ja, det, det är ju det där. Okej okay, om människan blir god och glad och, och vi inte behöver några lagar överhuvudtaget. Från en mm. dag till en annan. Då, då är det ju en sak. Då behöver vi inte de där. Aj, nej. Men det är inte <här> säkert att det blir så. Men, nej, fram till dess <här> så behöver <vi här> nog... <här> <laughs> ja, det är åtanke. Ja men lite så. Va? Ja, men hur, alltså, hur man än vänder och vrider på saker och ting, alltså samhällen måste organiseras. Ja. Det måste finnas en organisation, det är själva det. civilisationen. Ja, det för ja men så, så ja. Så. Sverige befinner sig i det allvarligaste säkerhetsläget sedan andra världskrigets slut. Ja, och, och det ställer krav på oss som nation, land alltså. Men ja, det är, svensk, det, det är svenska folket väl medvetet om. Det, det, det vill veta hur samhället kraftsamlar och vad de själva kan göra. Ja. Whatever liksom. Mm. De vill veta ja. vad de vad kan göra. De väntar alltså på att någon ska tala om för dem vad de ska det är inte bra att på Nej, jag vet inte. Faktiskt, hur, det det, det, är, hur det här är till sist och sist så är det svårt för någon annan att hon, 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 verkar, hon verkar antyda på något vis att engagemangsnivån inte kanske möjligen är den det borde vara. Tack. Va? Ja, men så kan det väl Ja. ja, Statsministern Ulf Kristersson, moderat, har ett stort ansvar att motivera och samla svenska folket i en orolig tid. Inte minst måste han backa upp sina budskap om vikten av att Sverige stärker sin motståndskraft med faktisk politik. Och Möjligen är väl inte den faktiska politiken den bärande delen i det här tror jag är folkbildningen faktiskt. Ja, hoppas det. det är väl så. Va? En medvetet medveten befolkning kommer i alla fall ifrågasätta sin omvärld bättre utifrån sitt ifrågasättande av sig själv. Så är det bara. Ja. Exakt så, så är det bara. <laughs> Men jag vet inte vad jag ska säga. Men... Nej, nu verkar den huvudsakliga nivån på frågorna vara på den nivån liksom att vi undrar om adoptionscentrum eller om statsministern har bordell på kontoret, barnbordell då, eller sådär. Det är liksom den nivån det här börjar ta sig. Mm. Mm. Om Sverige ska ha ett starkt totalförsvar, då måste vi se till att vi kommer fram på våra vägar och att det finns tåg som tar oss dit vi ska i tid. Kriget i Ukraina har med all tydlighet påmint om hur infrastruktur, särskilt järnvägen, är avgörande för att kunna säkra transporter av människor, gods och militär men, men om det är så fallet ska vara, hur kommer det sig då att det finns en uppenbar kontrovers i det hon säger här? Då säger hon så här, järnvägen, alltså infrastruktur, järnvä särskilt järnvägen, är avgörande för att kunna säkra transporter av människor, och gods och militärmaterial. Men, men varför har vi då privat drift på delar av det här? För att enskilda maximeringsintressen ska kunna göra en större vinst Ja men det är väl inte det. Det, det var inte det. frågan. Frågan är, är det här bra Ja men så. Och mitt svar är nej jag tycker inte ja. det, det. Jag det är roligt. Ja. Och det här är alltså i en tid då det svenska folket inte längre litar på att tågen kommer fram. Ja de går ju inte alls i förekommande fall nu för att... Men jag, men... Ja, säger du. Jag, jag läste ju precis innan vi drog igång här när rubriken, och var av E4 och allting E22 eller vad det var liksom. På grund av snöfallen. Liksom. Ja. Tågen också. Men... Ja. Nej, det påminner det... mer och mer om en failed state. Bara is. Ja jag tycker mest det luktar liksom en är av folkbildning. En ära och förtroendekris för systemet. Det verkar ju precis som det är det det går ut på, eller hur? Ja, det verkar ju liksom precis som att det är så man har lagt upp det. Mm. Ja. Är inte det och konstigt? Tänkte, man lite på det så, ja, hur ska man annars göra? Ja, jag vet inte. Ja, det... Men det känns i alla fall som att någon har ju tänkt här. Ja. Tänk om de här ja. som har, kan minnas så mycket, de apparaterna kan. Jag vet inte. Det gör man inte. Kan, nej, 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 precis. Ja. Här i Sverige säger Försvarsmakten själv eh, inte bara att det finns kritiska behov av investeringar i järnvägen utan också att järnvägen måste rustas upp inför vårt NATO-medlemskap. Eh, om vi inte går med i NATO då så behöver vi inte rusta upp järnvägen. Är det det hon säger? Eller vi ska rusta upp den för att andra länder ska skicka hit sina soldater som offrar sig för Sveriges skull. För vår, ja, visst, för där, hon själv, där hon själv antyder då att den ja, medvetna medvetandenivån kanske lämnar lite övrigt att önska. Jag vet inte, det, här, det haltar på något vis här alltså. ja. För första gången någonsin i svensk politik mm. så haltar resonemangen. Ja. Trots det så var ett av SD-regeringens första... sd Ja, jag tror det är regeringen och SD, men, men det kan ju vara som det. Ja, första beslutet att stoppa planerade satsningar på järnvägen eh, och kraftigt skära ner på järnvägsunderhållet. Detta är en tid då svenska folket inte längre litar på att tågen kommer fram. Jag Tycker, tycker inte du det där börjar bli ett oskick, de här repetitionsgrejerna? Jo, men det är ofta att man sätter en rubrik på ett nytt stycke. Ja, men alltså det blir ju som ja, den pedagogiska effekten blir ju ändå det. Liksom. Ja. Upprepning i alla, alla lärdomars moder och vissa saker mm. behöver tydligen upprepas in i Ja, det men vara. tydligen alltså. Mm. Ja. Eh. Och detta i en tid då haverier som det är på Malmbanan med all önskvärd tydlighet visar att järnvägen inte ens är rustad för fredstid. Nä. Mot bakgrund av dessa behov kräver vi socialdemokrater därför nu en kraftig förstärkning av järnvägsunderhållet. Att regeringen agerar för att ta kontroll genom större statligt ägande av järnvägsunderhållet. Jaha. Mm. Driften kan man få vara kvar alltså, och, och sen får regeringen stå för underhållet. Då. Alltså det, St staten pyntar och a -a. Med, enskilda intressen tar in vinsten. A -a -a. Ja, ja, ja. Det är a -a. Och att regeringen tidigare lägger avgörande satsningar på järnväg och vägar. Om Sverige ska ha ett starkt civilt försvar, då måste vi också stärka sjukvård, skola och andra kommunala och regionala verksamheter. Det blev mycket tydligt under pandemin. Nu uppger 17 av Sveriges 21 regioner att man tvingas skära ner på vården. Det beror på att SD-regeringen har prioriterat skattesänkningar för höginkomsttagare framför satsningar på välfärden, i klartext kommer det att leda till sämre tillgänglighet, lägre patientsäkerhet, sämre arbetsmiljö för personal som redan kämpar. Faktum är att de stora nedskärningar som nu sker i hela den offentliga sektorn till följd av regeringspolitik står i bjärt kontrast mot slutsatserna i försvarsberedningens senaste rapport om civilberedskap. Försvarsberedningen kräver ett starkare samhälle, inte ett svagare, för om vården inte ges resurser för att klara sin uppgift i fred, hur ska den då klara det i krig? Alltså? Och, och inte, heller, rubrik då, inte heller gör det Sverige säkrare att peka ut invandrare som mindre försvarsvilliga. Kristersson och andra regeringsföreträdare företräddes uttalanden vid Folk och Försvars rikskonferens i Sälen i förra veckan gav upphov till en utbredd oro, inte minst bland barn. Svenskar har undrat vad regeringen vet som inte de gör. Eh, vet alltså. Mm. Eh, att skrämma befolkningen i största allmänhet gör inte Sverige säkrare. Inte heller gör det Sverige säkrare att peka ut invandrare som mer, mindre försvarsvilliga. Statsministern splittrar när han istället borde samla och motivera nationen i en orolig tid. Det här med invandringen, alltså, vad är det för någonting? Tror du att du, hur många tror du det finns? Alltså? Invandrare i Sverige? Ja, på pappret vet vi. Det går ganska fort att ta reda på, antar jag. Men hur är det? Det verkar finnas en hel del, av man kan kalla för fiktiva. Eller... Ja, alltså, de siffrorna, officiella siffrorna skulle ju kunna misstänkas vara hyfsat överdrivna. Mm. Det, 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 det kan det vi kan nog jag. nästan utgå ifrån alltså. Men mm. sen det enda jag tänkt när jag läser det här om Magdalenas fina last och sånt. Så är mm. Ingenting av allt detta har alltså någonting med monetärmekanik och skuldmätning att göra. Nej. Nej ja. Inte någonting. Och till alla oss då är det till, till er som är oroliga i tider som råder. Och jag och hon är speciellt oroliga. Mm. Ja, det är jag kom, ihåg, de, s, kom ihåg de steg som tagits för att rusta Sverige. Säkerhetsförsäkringarna från stora NATO-länder som vi förhandlade fram mina Sverige skickade in ansökan om NATO-medlemskap. Gör oss säkrare. Ja. Kommer hon, kom hon ihåg sitt besök på Ja, Ja. ja, ja. 28 av Natos 30 medlemsstater har rekordsnabbt ratificerat vår ansökan. Det gör oss tryggare. Och, och, och vad gäller vår svenska försvarsförmåga genomför vi under mina år som finansminister den största upprustningen av det svenska försvaret sedan andra världskriget. En ja, men vä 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 vänta, vänta nu. De har ratificerat vår ansökan rekordsnabbt. Mm. Ansökte inte Finland samtidigt som oss? Ja. Innan vi med medlemmar nu va? Ja. Men ändå är det våran vår ansökan som de ratificerar rekordsnacket. Ja, ja. Jag var i på historiens soptipp som Magdalena sätter kosan nu, eller styr kosan. Det tycks vara mer givet men vi vet ju inte. Hon kanske är en skådis. Mm. Jag hoppas. Ja, det, det gör jag mm. också alltså. Alltså, jag, alltså. Jag kan mm. säga att jag hoppas alla är skådiska fastän jag mm. förstår mm. att men, det är omöjligt. Ja. Så, så, ja. Men, det, är det här är i alla fall en förstärkning som det råder bred enighet om ska fortsätta. Och, och visst måste vi ha någon form av försvar. Men jag tror att jag anar vad någon, några har tänkt i alla fall faktiskt. Mm. Det tror jag. Så det har med kungahuset att göra. Det, där. Och det har med... Ja, det börjar ju liksom det här jävla spektaklet med Stockholmsbyråkratin. Och, och Axel Oxenstierna. Och han, han var ju liksom någon slags ja, riksföreståndare där på något vis. Alltså kansler mm. vad fan kallar han för. Men det är principiellt alltså en riksföreståndare. Mm. Mm. Och man gjorde ju om det här med successionsordningen och såna här grejer i samband med Alltså, de höll på att i grottan med det en del där. Ja just det. Det var ju ja. Sandhamnsligan, Kungliga segelsällskapet har med det att också tror jag. Faktiskt att mm. som man ska vara ärlig. Mm. Det var är väldigt lustigt. Gör jag och min kära fru, vi tittar faktiskt på den tiden. Mm. Och så sa de inte där att det fattades någon person där. Och den personen var den som plockade ut den här stackars tonåringen för han inte skulle börja snacka på insidan. Mm. Mm. Det var konstigt. Jättekonstigt. Ja, men det tycker jag. Ja. <laughs> Faktiskt. Ja, ja alltså en sån film är sånt, lite mer än ren underhållning. Om man... När man tänker efter, det det var ju väldigt, ja, man, väldigt konstigt. Alltså. Om man, man har lite ja. grejer att tänka runt också. Det, ja det, då blir det, är, man, det är så ju så ju så lite konstigt alltså. Ja. Mm. Så. Ja, det ja. var ju där några år senare. Ja, ja. den historien kan vi ta sen. <laughs> men ja, Det var det gamla vanliga mönstret i alla fall kan jag säga. <laughs> inte minst från min sida alltså. Sådär. Ja. På den tiden alltså. Ungdomligt ja. ja Hur som helst. Det få... Vi har alla haft en läroperiod. <laughs> ja, ja precis, men det kanske inte var så lång. <laughs> det var väldigt nu tycker jag. Det folkförsvaret består av alla er unga som nu gör värnplikt, av alla er som går med i frivilliga försvarsorganisationer. Som svar på det säkerhetsläge vi befinner oss i ska vi bygga ett starkt folkförsvar av det svenska folket och för det svenska folket. ja den svenska befolkningen, kanske det heter då, men whatever då. Mm. Jag har, jag har. Men, men vi, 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 vi kommer fram till det här med den här, eh, vad ska vi säga, glidande indelningen så att säga. Mm. Mm. Eh, minoriteterna gör sin del i det, vågar jag påstå faktiskt. Mm. Ja, det folkförsvaret består av då, alla er unga som gör värnplikt och av alla er som går med i organisationer, det är vad det består av. alltså. Ja. Ja, det består av kommunalråd och regionråd, det är inte sådana där korrumperade utan riktiga då alltså. Som inte bara säker, för fisken ruttnar inte från huvudet, nu är det in på, på regeringskansliet höll men, men, ja. på ja men Det kunde vara värre, det kunde vara heroin och kaniler. Hunter Biden hade visst någonting i någon pistolpåse också, så extra sådär som... Kom fram. Det såg jag som hastiga, så ja. kokade jag ja. så till. Ja, ja, men de är inte bara säkerställer att det finns robusta planer för krisscenarier utan kämpar för att skydda vår välfärd och vår infrastruktur från de nedskärningar som SD-regeringens svältkur tvingar dem till. Alltså. Det består av alla er sjuksköterskor som fortsätter att göra ert jobb med stolthet. Man kan säga så här, de sjuksköterskorna gör eh, det där jobbet för att de tycker om att vårda och tycker det är viktigt att vårda människor. Alltså Det är det som är drivet, det är det som är kallet. Och det där är någonting som utnyttjas jävligt fult av makten och systemet. Alltså. Det för människor som, som drivs av en sån sak, de är villiga att hålla ner sin lön lite grann. För ja. att göra Det de ja. ja. de där att utnyttjas, fy ja. satan. Ja. E absolut så. Men alltså det, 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 det jag tycker jag är så jävla vidrigt för det är alltså människans godhet, människans vilja, välvilja mm. som missbrukar och, och, men, men hon gasar här på slutet i alla fall. Då. Det består av dig som förhåller dig kritiskt till, kritisk till det du läser på internet. Det består av dig som läser och följer MSB Så regeringens information om hur vi förbereder oss och uppmanar din granne att göra detsamma. Ja, vi har ju hamnat i den situation vi har hamnat i av någon anledning. Alltså. Mm -hmm. det, det folkförsvaret består av oss alla, som håller ihop. För det är genom tillit, respekt och gemenskap som vi bygger Sverige starkt. Jag är ledsen att behöva säga det, men jag har ingen stor gemenskapshetskänsla med människor som inte klarar av att tänka två tankar efter varandra. Jag har lite problem med det också, det måste jag ja. måste ja, det. Så fullkomlig inte. Trots mitt partis meningsskiljaktigheter med regeringen är jag övertygad om att det är möjligt att skapa bred enighet om vi, hur vi nu ska gå vidare med att stärka det svenska totalförsvaret. En sådan möjlighet finns inför försvarsberedningens slutrapport i april. Det svenska folket förtjänar brett politiskt samarbete i de mörka tider som råder. Min dörr står öppen. Oh. Ja, jag kan inte göra annat än att gå tillbaks till min förfrågan om monetärmekanik. Om vi ska enas och ha en bred sammanslutning och samförstånd. Vad sägs om mm. att ha om om sakfrågor? Mm. Monetärmekanik är en fråga. Mm. Oh. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Det, det är ju lite så, antingen finns för den djupaste staten och så finns den inte. Ja, och dessutom enligt Magdalena, det finns ju på film där så är det inga problem att privata vinstmaximeringsintressen skapar det allmänna betalningsmedlet som räntebelastade krediter. Det är inga problem med det. Nej. Det finns på, på bild. Hon rekommenderar själv den här filmen för folk som undrar. Mm. ja, ja det ja. problem är det, det gör ja. Mm. Och, och för att dra det här lite mer till sin spets då, så är Medvedev i farten och övertygad om att en ny konflikt kommer att uppstå med Ukraina. Eh, där lag är han enig då med Zelensky. Mm. Existensen av Ukraina är dödligt farlig för ukrainare och jag menar inte bara den nuvarande staten, Banderas politiska regim. Jag talar om vilket som helst, absolut vilket Ukraina som helst. Varför då? Närvaron av en oberoende stat på historiska ryska territorier kommer nu att vara en, ett ständigt skäl till att fientligheterna, fientligheterna upp, återupptas, sa vice ordförande i det ryska säkerhetsrådet Dmitri Medvedev. Man kan väl säga så här att ja, den djupa statens infiltration i Ukraina har i alla fall varit tillräckligt stor för att sätta i sen, iscensätta den här Majdan-historien. Ja, ja det är en gammal teknik från djupa statens sida att skapa oro i randstaterna som kommer hit. Randstaterna. Ja, ja, randstaterna. Ja. Men ja, ja. Det visste ju redan Stalin, för fan åt tsaren mm. också. Oh. Han vill inte ha en massa jävla bråk i sina små grannländer. för att det spiller in över. Ja, och om själva syftet med de här små bråken i grannstaterna är att det ska spela in över då ser man nog till att det finns grogrund för det där spillet att växa i. Mm. Så kan man ju säga. En... är man ju <laughs> mm. Enligt den biträdande chefen för ryska säkerhetsrådet kommer detta oavsett vem som står vid rodet i Ukraina inte ge legitimitet till hans styre och den juridiska livskraften för själva landet och därför kommer sannolikheten för en ny strid att bestå på obestämd tid nästan alltid. Dessutom finns det en hundraprocentig sannolikhet för en ny konflikt, vilket oavsett vilka säkerhetspapper västvärlden undertecknar om med i Kiev. Det är han övertygad om, säger han. Och, och det... Ja, jag, jag ser inte emot Nej. Så länge vi har kvar djupa staten i världen så... Så är det väl så va? Ja. Men ja. grejen är att det, det, det är ju för alla länder. Mm. Ja, ja. ja, ja, för fan. Ja, visst, så, det. det blir ju så så, ja. så så länge du har en, ja. en djup stat som verkar i <coughs> det fördolda med egennytta som framstår. Mm. Och det här med att prishöjning är inflation och inflation är prishöjning. Det har ju gått en, en, en blöt i en blöt regn i ett regn. Ja. Ja. Vet, alltså, hör, något... man inte, hör man inte hur det låter? Det, en blöt trottoar är ett regn. Men det är det väl inte? Regn det är ju något som faller från himlen. Mm. Ja. Ja, nej, och, och Prishöjningar ja, ja. är inte ens en möjlig konsekvens av ett ökat inflöde. Med mindre än att det görs uppsåtligen från de som höjer ah, priserna. Mm. Mm. Och, I anledning av det här eh, så har SVT idag har skrivit om Hemköpsbutiker blir ICA och, och bytet väcker frågor. För det, det, det går liksom inte det här med att den här kartellbildningen hållit på och, och de prissätter som de vill alltså. Mm. Det, där, det, det går inte in i skallen på folk. De tror på det här och... och, och... Ja, de tror på konkurrens. Ja, ja precis alltså. Mm. Det gör de faktiskt. Ja, det är ja, också konstigt alltså. Ja, är det inte det? <laughs> det är alla, vad lugnt ja, men Men borde det inte vara så här, nu. Om det nu kommer in mer pengar, i, om vi nu mm. säger att det, det gör det sådär. Mm. Borde inte då liksom, ja, konsumtionsutrymmet öka? Kan Eller hur? Öka? Ja. Mm. Borde inte då i så fall man så att säga kunna sänka marginalerna lite och få in samma nettoeffektvinst? Alltså. Ja, Sen det är borde och, flera det där och så tänker vi, men spring inte, och så tänker vi här jo men om det här var en konkurrensmarknad, en van, riktig konkurrensmarknad som aldrig har funnits någon gång, så, och kommer aldrig att finnas heller, oavsett hur vi gör, mm. Mm. så är det väl ändå så att då skulle väl de här butikerna konkurrera med pris, mm. och då om inte förr så skulle ju priserna gå ner. Men istället går de upp alltså, och ingen kan förklara hur det sker. Nej, nej det är inte ens det. Nej, och, och inte ens. han säger ju att det verkar finnas mekanismer inom det här med inflation nej. som vi inte riktigt så förstår. Han... Vad kan han egentligen mena med det tror du? Ja, det är svårt att säga för han talar inte nej. om det. Nej. Och det är nej. klart han, han kan inte tala om och det är han inte förstår, för han förstår ju inte. Nej. Däremot såg jag faktiskt att gamle Jakob han fick också igår i Omni. Uh. Han fick också ut och... Nej men det är inflationen, vi kan vänta oss mer inflation för prisökningarna kommer. Mm. Eftersom biltillverkare hade problem med leveranserna nu. Så därför blir det inflation och prishöjningar, sa Jakob. Då ökar alltså inflödet av likvida medel i... Ja, om, om man ska förstå Jakob i Omni rätt så... Ja. Han gör ingen åtskillnad på inflation och brister. Nej, jag gör inte det. Nu har mm. ja, Konkurrensverket i alla fall börjat granska det här med att man snor åt sig två, ett par stycken eh, mm. ja, hemköpsbutiker alltså och, och Ica har naturligtvis sagt då att det här, ja... Ja, det här konstigt. är helt okej. Vi har gjort bedömning. Inge, inge... Nej. De enda som tjänar på det är kunderna. Ja precis. Alltså. precis. <laughs> och de avvaktar nu Konkurrensverkets vidare hantering. Men vår uppfattning är att det är väl fungerar konkurrens i branschen och även mellan enskilda ICA-butiker avslutar ICA sitt mejl. Jag vet inte om det där är ägnat som någon form av lyteskomik alltså. Men det är väl åt det hållet i draw, ja Ja. Faktiskt. Ica försäkrar att konkurrensen mellan deras butiker är ja. tillfredsställande. Men, ja. och, och, men på tal om det här med folk då. då. Mm. Det svenska folket. Mm. Ja, och, och, och då kommer vi till det här med, med minoriteterna då. Och, eh, vi börjar med det här med, med antisemitismen och, och det här. Det, det svenska folket innehåller minoritetsfolk. jag tycker ja, det, det, ja, det, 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 det är konstigt. Ja, det eller hur? Det är konstigt. Du vet, vet du vad? Det, det blir liksom inte mindre konstigt efter efterhand som det här utvecklas nu med det här Sametinget. Mm. Det blir mer konstigt. Ja, det det verkar ju helt åt helvete. He hela grejen verkar helt galen. liksom är det exponeringstider så är det och det är det. nu. Ja. Mm. Det, det där verkar ju... Ja. ja men tänk dig vilket, men, jävla, vilket jävla liv det skulle bli i USA man, om man, om man införde in, in en negerlagstiftning. Ja jag hade jävla... Eller, spani -lagstiftningen. Lagstiftning eller ja. Det skulle bli rivat. Ja. Ja, ja. De, de måste ha rätt att odla sin Ja. Bara det liksom. På något vis känns det som att det ligger i sakens natur att redan från början måste man ha haft klart för sig att de här inblandade samerna, de måste ha varit med på bollen vad liksom, det här skulle egentligen skulle gå ut på. Annars hade de skrikit i höga sky. De ville ha lika behandling. det måste varit det som var syftet. Ah, ja, nej, borde de ha haft, det. Men, men det var, verkar inte vara så i alla fall. Det är så jävla svårt också att räkna ut att när du ger privilegier till minoritetsgrupper så... Det... Ja, den här risken att det finns individer där som skulle ta och utnyttja det till sin personliga vinning. Men det är kan väl ingen... Det är inte obefint, nej, det. Men, så kan man säga. Uh -huh. Hur som helst, Fredrik Österling har bara haft sitt nya jobb i åtta månader när han kontaktar polisen i Kiruna. Alltså. Um, eh, ja, en blåsning hela stan. Alltså. Han anmäler sin egen arbetsgivare, inget styrelse, för misstänkt korruption. Jag borde ha tagit det vidare till riksenheten mot korruption, men med hänsyn till min hälsa orkar jag inte det, säger Österling när vi talas vid på telefon. Han går till polisen våren 22 då är han är högste tjänsteman på Sametingets kansli. Föregående sommar har han återvänt till sina barndomstrakter efter en lång karriär i offentlig tjänst. Han är en rutinerad chef. Därför är han väl medveten också om hur, vad man får göra och inte göra på en myndighet. Han vet också att Sametinget, även om ledningen väljs av den samiska delen av Sveriges befolkning, omfattas av samma regler och föreskrifter som andra statliga myndigheter. Det verkar vara lite stat i staten då kanske. Svensk lag gäller dock alltså. Ja, Österling ser snart att Sametinget ofta följer sina egna regler istället. Då alltså. Men Österling ser snart, alltså, vilket Statskontoret bekräftar i den rapport som beskrevs i måndagens SVD, att Sametinget oftast följer sina egna regler. Och Det händelseförlopp som han beskriver har beskriver för mig har stöd i bakgrundsintervjuer jag gör med andra personer med insyn, liksom av offentliga handlingar. Östling berättar att det börjar med att han misstänker att det förekommit vad som kan betraktas som en muta från ett skogsbolag. En tid senare deltar han på ett möte där Sametinget utan beredning fattar beslut om att höja de förtroendevaldas egna pensioner. Östling vill att det ska stå i mötesprotokollet att han som kanslichef motsätter sig det här pensionsbeslutet. I sina minnesanteckningar skriver han ner kommentaren han då får från en av Sametingets ledamöter. Den kanslichef som senast anmälde avvikande mening fick sparken. Ja, det är en föraning om vad som komma skall. I början av 22, på ett möte med Sametingets styrelse, meddelar ordföranden att han ställt, anställt en politisk sakkunnig. Eh, återigen är ärendet inte berättat. någon tjänst har inte utlyst Plenum, Sametingets parlament, har inte ens klubbat årets budget eller gett styrelsen rätt att tillsätta en politisk sekreterare. Dessutom måste den nya tjänsten finansieras ur budgeten för kansliets verksamhet. Där går personalen redan på knäna, eftersom det enligt såväl Östling som Statskontorets intervjuer inte är första gången som samepolitikerna omdisponerar pengar till sig själva. Eh. Ja, Kansliet är underbemannat och sjukskrivningstalen har länge varit alarmerande höga. När Östling protesterar mot anställningen får han beskedet att kontraktet redan är underskrivet. Tjänsten har dessutom gått till en person som själv är ledamot i Sametinget. Jaha, av offentlig mejltrafik framgår att Östling då ber Sametingets verksjurist att göra en så kallad rättsprövning av anställningsbeslutet och att juristen kommer fram till att tillsättningen sannolikt saknar lagstöd. Östling bestämmer därför att löneutbetalningarna ska frysas tills rättsläget är ordentligt utrett. Då brakar helvetet lös. Ja. Sametingets styrelse sammankallas till ett digitalt möte. Enligt protokollet ges ordföranden fullmakt att häva Österlings beslut om frysta utbetalningar. Enligt privata anteckningar från en ledamot som anmäler avvikande mening, där sammanträdet beskrivs som ett väckelsemöte, där tyckanden, antaganden och gissningar är rådande, är stämningen ursinnig. En ledamot anser att Österling har ett Politikerförakt, eh, jävlas med styrelsen och att styrelsen har anställt eh, och därför ska bestämma. Enligt anteckningarna menar ordföranden att Österling bara vill glänsa och, och meddelar att han bett hennes extern jurist om om hur de ska bli av med kanslichefen. Juristens första råd är att kalla Östling till ett korrigerande samtal. Uteblir han kan, han kan det enligt styrelseordföranden betraktas som arbetsvägran. Men Östling kommer till samtalet som äger rum några dagar senare på ett hotell i Luleå. Där blir han utskälld. Efteråt att skriva ner sin upplevelse. Jag uppfattar det korrigerande mötet som oerhört obehagligt. Inriktningen på mötet handlar om att upp om upprepade försök att skuldbelägga mig samtidigt som ordföranden var uppenbart ointresserad av att ta till sig det jag betraktade som fakta i sammanhanget. Frågan om lojalitet togs upp och jag påpekade att den måste vara dubbelriktad. Jag som ansvarig tjänsteman kan inte förväntas skära i kurvor i relation till lag och förordning. Det är också i denna veva som Fredrik Östling gör en polisanmälan. Att redogöra för alla turer som sedan följer och som Österling i en intervju med SVT Sápmi 50, 50 22 beskriver som ren mobbning skulle kräva en bok men bland annat beslutar Sametingets styrelse att Östling ska inlämna skriftlig rapport vid varje styrelsemöte och att rapporten, redo, att rapporten redovisar var denna befunnit sig varje dag. Det är dagar den inte befunnit sig på någon av kansliorterna ska denna redovisa var denne varit, vilka denna den träffat samt vad ärendet varit. Han vägrar, vilket Sametingets styrelse ser mer som skäl eller ser som skäl för uppsägning. I augusti 22 skickar sametingstyrelsen styrelse därför en begäran till Statens ansvarsnämnd eh, om att kanslichefen bör avskedas. I, I den skriver styrelsen att Österling i motsats till, motsats till direktiv och riktlinjer väsentligt brutit mot sina arbetsuppgifter och, och har en syn på hur en politisk organisation fungerar som ger tydliga signaler om att han inte har den kunskap, och erfarenhet och inställning som krävs. Och, och, det måste de ju ha rätt i alltså. <laughs> så är Han det ju. Han har inte det för upprätthållare. upprätthålla det. Nej. Begäran om avsked avslås så småningom i alla fall då av en enig ansvarsnämnd. Ja det kan väl inte gå hur dumt som helst för alla ser ju det här och det kommer ju alla se nu i alla fall. Han har kanske inte det som krävs nu som sagt. Äh, äh. Han verkar fan ha det som behövs. Ja i början av 23 köper Sametinget styr sig ut Fredrik Östling 5,4 miljoner kronor. Vid det laget har även ekonomichefen och den tillförordnade kanslichefen sagt upp sig ungefär samtidigt lägger åklagarkammaren i Luleå ner förundersökningarna. Enligt östling beror det på att polisen kategoriserat anmälan som misstänkt tjänstefel istället för korruption. Men Österling som varit sjukskriven i flera månader med diagnosen posttraumatiskt stressyndrom orkar inte gå vidare. Han är, som han själv säger, då, när vi talas vid, vid det här läget så mentalt utmattad att han bara vill komma ur konflikten med livet i behåll. I en intervju med tidningen Samefolket den 23 beskriver Fredrik Österling vilka kvalifikationer som krävs av hans efterträdare. Ska man lyckas, det vill säga inte behöva sluta, ska man kunna slå dövörat till. Det hänger ihop med hur mycket man är beredd att titta bort. Alltså. Enligt källor har både konflikten och den misstänkta korruptionen varit välkänd på regeringskansliet. Har man sett ja. Det där regeringskansliet som har väl känt till det här. Är det en bra grej tror du? <hör> Nej, Nej, det. Nej inte, så, inte i nuvarande form och tappning. Så ja, hur ska man bli av med det då tror du? Ja... Det är exponering som gäller, det är klart. Jag tror tror du inte det räcker med att kungahuset avgår då? Det vet inte jag riktigt vad som händer då om kungahuset avgår. Nej, då får regeringen får ut, då får, Vet du vad som händer då? Ja. Då får regeringen ut sin riksföreståndare. Mm. Mm. Hur kom det sig att de förde in det? Och det var inte så jätte 100, 500 år sedan och så. Det här, det för det här, det här. Det, det här förstärktes alltså 2010. Se där, det. 2010. Ja. Mm. Oh, fan. Vad Vad det var lustigt. Vad var lustigt så det här i <laughs> Ja. Ja, eller hur? Mm. Det verkar ju konstigt. Mm. Mm. Ja, men det kan ju bli intressant. Ja, det kan det ju faktiskt bli. Det kan ju, jag vet inte hur de har tänkt det, men någonting har de nog tänkt. Mm. Det tror jag. Någonting är det, ja, det tror jag ja, vi, kommer vi kommer tillbaka det här snart, snart alltså. Mm. Och, <laughs> I samband med det här att vi kommer tillbaka till det då. Uh, Ja, jag ska läsa klart det här också titta bort då, det har även andra gjort. Enligt källor har både konflikten och den misstänkta korruptionen varit välkänt på regeringskansliet och, och, och också de långvariga missförhållanden som Statskontoret beskriver. Man undrar liksom, är det någon mer som måste behöva, för att det ska hända någonting tydligen alltså. Men ingen har ingripit. Enligt dem jag talar med jag har en given förklaring inbillad respekt för det den samiska befolkningens möjligheter i självbestämmande. Och, och, och Det kan man ju, behöver inte vara fel, att alltså, de ska inte bestämma själv över allmännas tillgångar. Det är bara så alltså. Mm. Mm. Men som istället gett fritt spelrum åt rättsröta och maktmissbruk i Svenska Dagbladet. Man kan väl säga att alltså, där, där, de där lekarna med minoritetsindelningarna, de kan vi nog säga att de kan vi skita i. Mm. ja Ja. Ja. Men man, man igen, jag vet inte hur många vi har sagt och, Särskiljande lagstiftning för lika behandling. Hur fan kan det bli dummare? Rent Nej, men det, det är ju liksom, det är ju sånt hål i huvudet så det liknar ingenting. Ja det, det ja det är som det man, sagt, man, man måste väl ändå ställa frågan. Har, har de ingen heder i kroppen om det här då? Hur det fan kan de gå med på det där överhuvudtaget? Det kan man fråga sig. Det kan man fan fråga sig alltså. Mm. Mm. Ja. Och liksom, jag vet inte. Det där med naturvården och såna grejer. Det. det finns en del saker i bakgrunden på. Jag vet de som är, såna här som är jätteintresserade av naturen. De är till mm. och med faktiskt jätteintresserade av att ha någon form av Det som skogvaktare för att se till att det inte skjuts så in i helvete mycket av de som inte ska skjuta på det viset. Mm, det, kan det kan vara så ja. ja. Mm. Och, och det får man för att ha en viss respekt för i alla fall. Naturen är den vi ska fortsätta att leva i alltså. Det är inte mycket med oss utan naturen. Det kan till och med... Ja. Det, det kan alla förstå. Ja, utan naturen alltså. så är det inte mycket ja. med oss. Fan. <laughs> mm. Ja men mm. först kommer vi då till hojsan-skojsan som tar upp kokainfyndet i riksdagen och menar att det är en allvarlig mm. säkerhetsrisk. Och det är ju klart att man är skyldig är även stålar alltså. Aha. Ja, mm. det är så säkert. Men nu är det ju så här också att om, om nu, det ligger hekto med kola i, i Vita huset sådär, så då får mm. man ju förstå att vi får anpassa oss till liksom den rådande politiska verkligheten. Och det kan man ju Absolut. tänka sig. Absolut. Mm. Ja. Och, men, men som sagt frågan är väl då att är det möjligt på det här viset då att man redan har riggat det här och det här är liksom själva utspelet på det man redan har samlat in? Om, då? om det inte är så så... Ja, då blir det... Miss i planeringen? Det blir det grötigt. Ja. Ja. ja, och det är inte så förtroendeskapande kan vi nog vara eniga om. Det kan vi, men vi, man, man, man kan ju bara konstatera att när de här uppgifterna kommer nu i Aftonbladet men då har det hållits på länge. Mm. Mm. Då är mycket att det måste vara ja. Om riksdagens ledamöter mot förmodan har lite tid över efter att ha käbblat klart om dagens meningslösa misstroendeomröstning om klimatminister Romina Pourmokhtari Finns ett journalistiskt avslöjande att fundera över. Aftonbladets reporter, reporter Lisa Horn har undersökt om det fanns, finns spår av kokain inne på toaletterna på samtliga de kanslier som riksdagspartierna håller sig med. Det blev utslag hos Liberalerna, Socialdemokraterna, Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet. Ja, så alltså att Centern skulle hålla på med... Ja, det, men de kanske har gjort rent hus kanske. Men för var det väl i alla fall lite åt det hållet med Federley och det här tror jag. Ja, jag tror det fanns fler inblandade i det här. Det var väl någonting med... No, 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 FRA, det, alltså, -lag det är ju ja, inte, inte helt sällan som mer, vad ska jag säga, kroppöppnings, <laughs> människor är helt ointresserade av illegala substanser. Det, det går lite det är inte Men Det också. har du bara hört ryktesvägen? Ja, jag har hört sig, alltså. mm. Mm. Ah, ja. det har jag hört. Ja, ja, ingen anledning att bli förvånad alltså egentligen. Narkotika är utbrett i hela samhället bland rika och fattiga, slott och koja, bland de framgångsrika och bland de som har hamnat snett. Om det knarkas även i kretsar där det moraliseras över människors behov av berusande substanser vore det ingen sensation. och Vi säger bara, vi tänker på det här kommunhuset i Sundsvall och den här parken utanför. Och undrar, vi undrar försiktigt liksom om det verkligen är så att det är så bra som alla tror. Kan det vara sämre? Mm. Men det ja, vet sagt. inte vi? <laughs> Nej, det gör vi inte. Hade vi vetat det så hade vi sagt det. Ja. Mm. ja. Även om vi kanske inte alltid säger allting. Så. Men det hade vi sagt. Det hade vi, sagt. Ja. Det hade vi absolut ja. sagt. Mm. Med det sagt så är blåa fläckar i de så kallade kokainservetterna i hälften av de undersökna fallen onekligen en smula udda. Det låter som vi hade sagt det också faktiskt, en smula udda. <laughs> <laughs> Ja, en försiktig skrivning alltså. Anledningen anledning att ifrågasätta resultatet saknas. Rapporterna har använt samma redskap som myndigheterna i bland annat Nederländerna, USA och Storbritannien nyttiga. För säkerhets skull har servetterna sedan undersökts av ett labb på Karolinska institutet. Det råder ingen tvekan om saken. Linor har dragits på dessa toaletter. Jaha. Ja, frågan är då vilka slutsatser som går att dra av resultatet. Ja, att larma och göra sig till att om att hälften av riksdagsmedlemmarna knarkar vore synligen dumt och kanske lite överdrivet skulle jag säga. Men dels för att det givetvis är osannolikt att så är fallet. Jag vet, det vet jag däremot inte. Men, mm. ja. Alla kanske dock inte går på kokain. Nej, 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 nej. Dels nej, för att det sa... Men satt... drogintaget är... <laughs> mm, mm, mm. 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 Jo, men om man inte har så att säga, den eh, psykologi psykologiska disposition som kanske egentligen skulle eh, krävas för att hålla på så där. Då. Och, och, och då bör man väl ha, kanske ha, man måste ha seglat i lite hårt väder då. Lite före masten, som man säger. Mm. Men då, då, då kan man ju tänka sig att man pallar det där och, och kan vifta av sig då utifrån sin erfarenhet och olika saker. Men de här då som Ja, jag vet inte fan alltså. Det där är konstigt alltså. Ja, kanslierna är, ja, i och för sig då arbetsplatsen för politikerna och av partierna anställda tjänstemän, men här finns även andra personalkategorier, lokalvårdare, administratörer, och förvaltningspersonal och inte minst besökare. Då. Men det är inte, på en, inte en krogtoa på Stureplan vi pratar om, det är inte en plats där börsmäklare och busschaufförer med justitieråd i Högsta domstolen och gängkriminella. Just det där med justitieråd i Högsta domstolen reagerade jag på. Vad men, vad, jag kunde inte påminna mig att jag känner till någon sån som har eh, torskat för droger där. Eller kunde du det? Men han tar ändå upp det liksom. Mm. Mm. Ja. Det, verkar ju inte, det verkar ju i de här sammanhangen som att justitierådet i högsta domstolen knarkar lite i största allmänhet ofta. Liksom. Hade det förvånat där Nej, det Nej. Inte var <laughs> inte det jag sa. Men, <laughs> det jag, jag tror inte bara de stjäl och sådana där grejer. Som, äh... Vi kan se det här kanske som en eh, heads-up för vad som är på ingång. Ja. Ja, ja, men så kan man säga. Mm. Mm. och det borde ja. När det gäller rättsväsendet får man tänka på Björn von Sydows morsa Tullia där alltså. Och tillsättningen av domare och sånt där. Man måste tänka lite på såna där grejer också. Kan du... Men för att mm. kunna göra det så måste man känna till det också? Ja, ja men visst så är det ju mm. naturligtvis. Mm. Och, och det är hon... det problemet ligger många i? Mm. Ja, när, när, när hon var på Socialstyrelsen ville hon faktiskt att morsan skulle infiltrera då, något jävla vänstergäng där liksom. Som tjänst, okay. tjänsteman på Socialstyrelsen. Alltså. Ja, no, ja, vad nu var för Det tyckte hon var en bra idé att närma sig din morsa för, för den uppgiften. Ja, hon, ja sådär alltså. Sådär. Okay. Och, och, ja, men ja det, det blev, ja, det blev inte så. Åh <laughs> fan. <laughs> <laughs> <Oha. laughs> ja, det var konstigt. Ah, ah, visst. Mm. Ja, visst. Ja ja, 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 ja. Det var mycket, mycket speciellt det där alltså. Och, och Ja, det här är maktens eh, hårt bevakade centrum där ingen släpps in utan att ledsagas av någon med passerkort. Eh, Aftonbladet undersökte om det finns ett spår av kokain alltså inne på toaletterna. Ja, Konstigt. Eh, visserligen är det gästtoaletterna, alltså. Ja. Undra var de fick den idén ifrån? Ja eller hur! Goss, fan, vi drar in där och kollar att de har drack också på toaletterna. Helt, utan, <laughs> att <veta. med> <laughs> Helt <laughs> utan att veta att någon hade gjort det alltså? Det kan bli. Och de ja. bara gick med på att de gjorde det också? Ja, och fan, inga får följa med Vi har inget att dölja. Ja och det är gästtoaletterna och de används naturligtvis inte bara av besökarna. Nej, nej. Nej, nej, alla, nej alla kan använda dem. Äh, äh, vissa... sen, sen ska man ju ha det klart för saker att är man vänsterpartist till exempel så kan man inte gå in på centerpartisternas toalett och dra en linja. Det går inte. Nej, så absolut alltså. Nej. <laughs> Nej jag vet inte. Det vore inte mer effektivt att hålla på på det där viset och sprida ut det där och för att jävlas med de andra. Så skulle jag aldrig ha gjort det, Nej, jag har aldrig, aldrig kommit på överhuvudtaget. Nej, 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 nej. Det var bara för att jag satt och pratade med dig jag kom på det. Det här du. Jag tror faktiskt att det var dina tankevågor som jag direkt bara analyserade. Ja. Ja, och att vissa misstankar då riktas mot politiker och deras svans är inte illasinnat eller går för långt och när den tanken har slagit rot, ja då är det inte svårt att sucka lite över vad som onödigt framstår som hyckleri alltså. Enligt Ojsanskojsan. Sveriges osedvanligt repressiva drogpolitik nämligen är inte bara misslyckad. Vi är hårdast i Norden och samtidigt Nordens högsta narkotikarelaterade dödlighet. Vi tar väl och slår ett slag för Jonas Artelius, kaneginstitutet eh, eh, Nils Beirut, narkotikapolitikens fader där alltså. Mm. Mm. Och hans död. Och när vi säger att vi slår ett slag för det så innebär det att ni som lyssnar här, ni Kolla namnen på blocken. Ja, för, de mm. mm. för det är ju trots allt att farlighetsgraden har med straffvärdet att göra. Att göra. Ja. Och, och det i sin tur påverkar pris. priset. Ja. Mm. Så är det Det är ju liksom, är det. liksom, ja. Mm. Och det vet inte jag om det där är så seriöst alltså. men, men i alla fall det här är ju ett sätt att närma sig det här på. Helt säkert. Ja. Ja, och, och man kan väl säga så här, om den djupa staten finns i Sverige så hänger hållhakar på politiker ihop med narkotikapolitikens fader och Carnegieinstitutet Jonas Sartelius Så kan vi säga. Det kan man göra. Mm. Men det beror alltså på om den djupa staten finns eller inte? Helt och hållet faktiskt. Ja, faktiskt. Ja. Mm. ja eh, om det dessutom visar sig att vissa riksdagsledamöter själva tittar djupt i kokainpåsen finns onekligen utrymme för åsikter. Han skriver ganska torrt alltså. Ja, det kan man onekligen säga att det finns utrymme för då. Ja, det är ja. nämligen inte orimligt att ställa höga moraliska krav på de som ska stifta de lagar vi alla måste följa. Ja, det som tycker att det är vettigt att ha att en 19-årig partytjej som har sålt ett gram till en kompis ska dömas till sex månaders fängelse ska kort sagt undvika att själv medels kemisk stimulans pigga upp vardagen en smula. Eh, då, och de socialdemokrater som älskar att vi har om hur den som köper narkotika göder gängen kanske ska börja hålla en lägre profil. Men på den punkten finns det ingen anledning till att vara optimist. Nej. Men vadå, vad fan? de behöver inte bekymra sig om gängen och så där. De köper laddrakt utav eh, eller? Ja det, jag, det vet inte jag riktigt sådär. <laughs> jag, jag, jag känner inte den kan De har ju sin egen Ja men så kanske. Mm. Mm. Ja. Ja framförallt finns dock här en potentiell säkerhetsrisk som inte är oväsentlig. Det säger sig självt att personer högt uppsatta i politiken vare sig de är riksdagsledamöter eller tjänstepersoner inte ska göra affärer med langare. Inga rävbusiness alltså. Sverige har idag kriminella gäng alltså, Oh. Oh. Röva. Ja, eh, som inte sker, skyr, några ja. skyr några medel. En fiendes mamma kan bli mördad, småpojkar torteras ihjäl och en person i makteliten vore inte den sämsta att kräva gentjänster av eller ut, att utpressa. Då. Jag hoppas att partierna ser allvarligt på avslöjandet. De första kommentarerna från partiledarna tyder på det, även om Vänsterpartiets Noochi Dadgostar eh, tramsigt och barnsligt föreslog att Aftonbladet ska undersöka sina egna toaletter. Ja, Ja, Det behövs ju naturligtvis inte. Nej. Visst. Det är det bättre att de undersöker individerna än toaletterna? Ja men, då, då, ja, men så kan man ju säga också. Visst skulle ett sånt test kunna resultera i blåfläckade servetter men, och det vore ju inte bra. Men, men ett mediehus stiftar ju inte lagar i alla fall så det är mer okej okay att eh, journalister knarkar. Och, och jag ska inte säga att, att ojsan skojsan sitter och skriver det här för han är insatt i problematiken alltså. Men, men eh, ja, man ska nog inte utesluta att det kan vara så också. Så Ja. Idag håller riksdagen just på Vänsterpartiets begäran för övrigt en särskild debatt om det höga antalet dödsolyckor i arbetslivet. En viktig diskussion där någon ledamot kanske nämner narkotika som en del av förklaringen till vissa av dessa tragedier. Uh, möjligen finns utrymme för ytterligare en debatt. Ja, mm. ja vad ska man säga? Ja, Tja. Det har jag sagt både det ena och det andra. Längs vägen i artikeln. Ja. Vad fan vad man ska säga om Men med det. Men det är väl inte så konstigt. Det, det är inte helt ovanligt om med arbetsplatser. De gör slumpvisa tester av personalen. Knarktester. Jag har flera vänner som jobbar de kan bli det till... Ja, ja, ja. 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 Varför mm. skulle det inte gälla ja, på Aftonbladet, Regeringskassliet, Riksdagen? Ja. Varför inte? Ja. Om nu är så jävla noga med de andra och nu... Så, ja, vadå? ja det vore ju självklart att de hade det hela tiden. Kan man ju tycka. Mm. Vad mm. Och jag med, vem kommer inte ihåg Bodström? Mm. Och det här med kostnader med pissprov och... Ja. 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 det tror jag alla kommer ihåg. Ja det Faktiskt. tror jag. De All alla som har sett det där kommer ihåg det alla fall. Det är Dagens Nyheter en om Zelenskyj som skitsnack att Putin kommer att stanna vid Ukraina och vad ska han göra stackars flicka. Mm. Mm -hmm. Faktiskt ja. Mm. Och sen en del, faktiskt släppte in en liten delning där om eh, han som jag. ja. Han uppehöll sig väldigt nära mig under den här föreställningen som jag var på. Och Han såg jävligt, så han såg ut som han hade, Ja, sålt smör och tappat pengarna verkligen. Oh, oh. Jag, jag tycker inte att man har tvungen att bryta mot sina utredningsdirektiv. Ja, <laughs> men lite så faktiskt. Alltså, <laughs> ja. oh, oh. Mm. Och Jonas Gummesson på TV4 där dog upp avslöjade en rad nya detaljer och uppgifter kring Johan Hirschfeldts utredning om de militära transporterna på Estonia. Det mest anmärkningsvärda är att Hirschel förstört allt i material som låg till grund för slutsatsen mm. i rapporten. Han fattade själv det beslutet av någon anledning som han inte riktigt... Ja, det, det verkar svävande alltså. Jag är inte riktigt klar på det här. Det där är konstigt. Ja, det är konstigt när man inte vet varför man gör något. Det ska man ge honom ändå i det sammanhanget faktiskt. Det ska vara så. Det kan vara så här. Och han släpper ju in också. Martin fick ju tag i honom personligen. Mm. Så här det där var, AMA. Det där var Och, och det var det. Då, det det. då, då slogs jag lite av tanken så här, men, och det här med förstörda eh, materialet. Mm. Kanske det var så att det skulle taktas? Ser det inte jävligt optiskt ut. Ja, var, inte, var det inte meningen att det här skulle falla ut när det ska falla ut istället? Jo men så också naturligtvis. Och då, då får man väl ha en viss för att han tycker det är otrevligt att behöva vistas runt mig. Bravia. Han kan ju ha fått idén liksom att nu kommer idioterna och, och, och han kan ju stä ställa sig och säga mitt under pjäsen man han tycker. Liksom. Det skiter väl han i Och då sitter jag här. Jag ja, där Så har han det ju det Det får man ge han alltså. Det kan man ju ja. säga. Alltså. Han såg verkligen besvärad ut alltså. Ja. Mm. Mm. Och sen Så satt han. Sen, sen fanns det på ytterkanterna spar de ju såna här och platser som folk som vill gå in sent och sådana grejer. Och, och då satte han sig två bakom och då jag trodde han skulle komma och hugga mig en nack i nacken med kniv. Alltså. Man såg jävligt missnöjd ut men jag tänkte att ah, han kanske är seriös, han kanske inte gör det i alla fall. Ja, ärligt, så. Och i, fan, det, det är lite så. Vi har ju ja. klassisk traditioner av i det här. Lappen ja, men eller hur. Alltså. Ja, men, mm. så. Ja. Ja. Mm. Och eh, amerikanska trupper flyr Syrien nu alltså. Och, mm. det, det känns lite grann som Joe Biden ska få skulden för det också. O oh ja, mm. och sen, det känns nästan lite som att ja, de det här, för han fortfarande sitter kvar. Ja, precis. Alltså. Alltså, sam vi sammanfattar kort. Alltså. Joe Biden kommer bli utsparkad på 25. Mm. Det är och och in kommer väl Michelle Obama så ska kamelen hålla i det här så länge det nu behövs hållas i. Men då sa, då sa man ju lite grann igår då, då med den här uh, Vivek, här uh, mm. och Trump tal där så, så sa ju Vivek då att eh, vi behöver en Commander in Chief, commander -in -chief som, ja. so, som tar hand om det här. Mm. Ja. Det var ingen snack om någon president. Nej, det behövdes inte. Nä. Och Belos där visar sig ha räddat då bevis på havets botten. Ja. Yay! Uh, yay. <laughs> Vad vore vi utan dessa bevisräddande mm. Ja, mm. den, sto den stora kranen som kan rotera den byggs på tryck- och hydraul i Västerhaninge faktiskt. Jag vet så, jag. Eller byggdes av dem i alla fall. Mm. Och sen är det en bild på ja, en skonärt uppifrån, så att säga, från förmasten där. Där jobbade jag en jävla sommar. Ja. Mm. Det och... har inte jag gjort och det är jag fan lite nöjd med. Ja, det kan man ju vara alltså. Och sen ja. har vi... Jag gillar nog behöva klättra i krona Och sen har vi då omslagsbilden på, eh, ja, på dagens mys på Youtube alltså. Så kommer det här med Tricky och, och vad det här var för någonting. Och då, Där kan man väl eh, kanske eh, i någon omfattning då säga att eh, det var ungefär som jag tänkte att det skulle vara, så, som jag fick liksom lite påstötningar eller vad jag ska kalla det för då, i, i det sammanhanget. och det, det, det handlar ju lite grann om, om det med Afrika Afrikaexperter och sådär och det här är ju någonting som det här var tydligen någon form av brytpunkt för Dick Harrison och, och Afrikaexperter pratar gärna om den här slavhandeln tydligen och över Atlanten men muslimernas slavhandel med de in, inhemska så att säga det, det är helt ointressant, det finns ingenting med det liksom. Mm. Och, och det, handlar ju det stora brottet det är ju den här folkförflyttningen man håller på med så alltså vad det för med sig. Mm. Det, det är ju där det sitter alltså. Och, eh, ja och... Ja, Människohandel. Från 1400-talet till nu då söder om har de svenska insatserna tas inte upp alltså. Utan det var liksom... Ja, det var man, som inte var det. Nej, nej, det var perspektivet är postkolonialt alltså. Och ja, vi ska, vi ska skämmas för det vi har gjort på något vis i, i det här. Det är liksom uppenbart och det finns sådana här brev då som eh, sista brevet till Casemba och så här. Harryson har skrivit om det här och det fick inte publiceras. Han valde då karriären framför att publicera det han verkligen hittade. Eh, skriver en person här som så uppfattar hon då den här och han gav henne mm. rätt att avslöja Samtidigt och korruptionen inom universitetsvärlden. Och, och eh, jag får en del såna här som, ja, det är liksom lite sådär halvrätt bra att ha helt enkelt. Känna det, ja. Ja, och, och, och det var väl så att säga någonting som styrkte min tes. Jag skrev ju stackars dickar så ges sin syn på saken i det här. Och, och ja, det är som det är liksom. Och sen den här, den här då i sin tur beskriver då, då Louis De och, och, och så vidare. Och mm. det motsvarande då, ja vad ska man säga, inte rikskanslern men riksför, riksföreståndaren då och hans gö, görande och låtande. Det här är ju samtidigt på 1640-talet. Mm. Ja. Och ja, det är lite speciellt faktiskt. Mm. Mm. Ja, och måndagskvällens nomineringsmöte är vänliga och ja, Karin Eriksson och Dagens Nyheter Ja de skriver att Trumps triumf nu då får republikanerna skörda vad man har sått. Det verkar precis jo. som hans valkampanj nu i det här. Det verkar ju bara gå ut på exponera det som har varit. Mm. Ja. Och det kan man tycka är en jävla smart strategi, så har det nog också gjort. Ja men eller Och det nu har varit som, det, som vi säger mm. att det har varit, så vad, vad krävs mer än att visa att det har varit just så för att vinna? De inte... mm. Det verkar precis som det amerikanska presidentvalet 2020 slår in i Sverige utifrån. Verkar mm, det som det. det verkar bli precis så, eller? Ja, inte bara Sverige, det, alltså, det kommer ge eko i hos alla. Länder, ja, landet, ja, inte ja, minst ja, ja. i Sverige ja. som vi är vad vi är. Så... Mm. Ja och, och jag såg att Vladimir Putin nu numera sa att valet 2020 stals genom ja. poströsterna där. Ja. ja men nu stod det ju till och med i ryska historieböcker ju. Mm. Då stod det. Så vad fan... Ja. Det, ja det, det är en märklig värld nu faktiskt sådär med det mm. en historiebeskrivning mm. där borta och en helt annan på andra sidan. Mm. Och själv såg man i mitten och kan se bägge två. Ja, mm. det är lite speciellt. Ja, det är fan lite speciellt. Kärnkraften ska i alla fall stå på egna ben förstår du, har regeringens företrädare sagt. Men okay. Vattenfall senaste bedömning. Med, med privata investerare då? Ja. Ja, och ja, ja. Livet, vet mm. ja men nej, vad kan gå fel? Ja, det kan ingenting gå fel. Det kan bara bli som det nej, brukar. Nej, nej, fan. Ja. Grundläggande samhällsstruktur. Och det är klart vi ska ha vinstmaximerande enskilda intressen ja. ibland där i dem. Hur skulle det annars mm. se ut? Måste vi få tjäna Ja. Nu tar vi lite buskis, tycker jag. Stordalen gör en ny satsning i Sundsvall. Snart finns det ett hotell till varje invånare i stan liksom. Ja. ja. Hur som helst. Och jag fick sitt fjärde där jag kom. Mm, mm, mm. Mm. Bror Quick är en twist på en gammal droga som med metamfetamin. Mettillverkare försöker då att lura unga att prova sitt mycket beroendeframkallande gift genom att tillsätta med smakämnen, jordgubbsarom och röd matfärg. I vissa fall till och med förpackade läkemedel som det vore vanligt godis. Ja. Vi minns när storstaden gick från 10 till 40 alltså när Stordalens Strawberry Equities ökade kraftigt sitt ägande i styrplansgruppen och där med Wimalkovac. Förhoppningen var synergier, men framförallt planerades för fler hotell och ökad tillväxt. Ja, men det blev ju ingen tillväxt, det blev ju tvärtom, men de ökar ändå liksom på något vis. Oh, yeah. Men de där hotellen, är det någonting som kan vara övervakat tror du? Görs narkotikafall? Hotellen är själva övervakningscentralen. Snart Så kan man säga också om man vill. Det ska inte ja. man kunna säga. Mm. Ja. Så kan man säga ja. ja. Mm. Kan man, vill, man skaffa håll, vill man skaffa ja. sig hållhake ska man se till att ha kontroll på de där hotellen. Ja, ja. Ja, och, och, Bygger man nya så alltså kan man bygga i massa teknisk utrustning. Sen minns vi när styrplansgruppen genom en riktad nyemission fick in Sinder Invest som delägare. Alltså. Och bakom Sinder Invest står bland annat familjen Wallenbergs onoterade ägarbolag FAM alltså. Så Jakob, Vimal och Storstaden Petteras eh, De är liksom kollega, de firma ihop alltså man vet, han kanske känner varann? Ja, men lite grann så sådär. Ja, det verkar ju liksom upplagt på något vis. Alltså. Och nu ökar han imperiet i alla fall, stor och han öppnar ett komforthotell i Sundsvall. Och Det är en viktig destination för Stråborg. och vi har under en längre period sökt ett komplement till de tre hotell som vi redan har i stan, säger Petter Stordalen. Det är alltså typ 70 000 personer bor i den här stan. Ja. Mm. Det är ju lite märkligt kan man ju tycka kanske. Ja, att han har fler hotell där än i Stockholm eller något sånt där. Liksom. Att det ens finns liksom fyra hotell. Mm. Men de har ju räven. Ja de har ju, rädd. Ja, de har ju rädd. Ja, de har det. Uh -huh. Jag läste Stans också att Petter han har, ska tydligen ha sagt att han kände, sig, han kände sig som en norrman i en svensk kropp. Ja det, det, det är lite speciellt alltså. Det är faktiskt. hela hyfsat. <laughs> du trycker. Det, ja. mm. Jag vet det är människor som kläcker ur sig sådana saker. Och mm. gör mina bedömningar och sånt faktiskt. Ja. Och det går inte något bra för de här hotellen nu. Alltså. Det går ju tungt som fan. Det, men det, det. det är inget hinder. Inte för honom inte. Nej. nej. nej han kanske kan låna Jakob. Jag vet inte. Har man en svensk kropp så har man. Hur norska mm. man än är. Ja, han kanske kan låna av Jokob. Och, mm. och så kommer en fråga här från en Susanne Nyqvist i Georgio. Så det här är något som är mer eller mindre är officiellt och ändå fortgår det. När ska syndarna straffas? När? Ja, vad kan det här handla om tror jag? Ja, Det handlar inte om att straffa syndarna. Vi kan ja. börja det Vi kan säga det handlar om... Ställa ut... folk i ansvar, absolut. Men, men vi kan säga så här det. att eh... Först måste folk förstå att det finns. Mm. Så det, det, det är nog en bra grej alltså. Och förstå vilka strukturer det är som agerar och Sen är det väl så här också, det kanske inte är just de här tre människorna som är det stora problemet i det här, att de gör de här sakerna ja. själva alltihopa. För det är inte det alltså, det är hela strukturer som inblandar inblandade. Och man kan vara helt säker på att det finns en anledning till att Sundsvalls tingsrätt inte får tag i någon lagman. Det är en het plats <laughs> det kan bli varmt. Ja, arbetsbördan kan nog tänkas vara ordentlig. Där när det... mm. Mm. Men då får man ställa en till. Mm. Men det är klart, om man har man problem att få ta en så kan det ju inte lättare att få tag Och när man gjorde skifu så var man ju tvungen att ta in den utifrån. Ja, men. Mm. Man litar inte på de som fanns där. Nej, man hade ju bara 70 000 att välja på. <laughs> mm. Ja... Det där är lite sådär alltså. Man, gör man inte någonting åt det här... Eh, ja... Från botten alltså? Mm. Mm. Och gör vi inte någonting åt det här så ja då, då löper vi risken att de Den tycker att nej men vi har en mm. parkeringsplats så ska vi nå dit. Och Peter Stordalens namn, Cup Friends blir Strawberry Arena. Det är inte en sån knarkhandelsarena eller knarkarena eller vad är liksom... Ja. Strawberry Fields forever. Ja. Nej, det vet vi ju inte. Jordgubbar. Ja, det är lite sådär va. Mm. Det är lite sådär ja. Och i Ungern så, så saknas Sveriges Nato-ansökan på vårens agenda. Mm. Ja, det var ju helt oväntat. Alltså så där verkar det gå tungt. Mm. Och, och, men i Turkiet går det bättre, för där har man hamnat på eh, som nummer 42, om det var idag eller igår. Det är ja. Som nummer 42 där mm. Det där 42 är lite speciellt. Mm, mm. Det var riktnumret i något speciellt. De hade ju en stad där som var så att säga, huvudstad i mm. uh, Osmanska riket då lite grann. I, i, men det var ju bara fram till 23. Fram till 23 ja. Ja. Men då var ju andra sidan, var, fanns det fanns ju någon som var, Gustav var på plats. då Oskar var ju på plats då. Mm. Ja, just det. Men sen tog, det, sen tog det bara tre år. Eller fyr, tre, fyra år. så fick ju då Eriksson möjligheten att bygga upp det turkiska telenätet. Men det släppte de bara sen. Det fick, alltså. Ja, men. ja för fan. De fick det, byggt upp det och drog. Ja men eller hur? Så måste det ja, ha ja. varit? Ja, så, så. har det bra. Ja. Det är ren altruism och har drivit dem att bygga upp telefonnätet i 184 länder. Och så fort de har gjort det, som sagt oss, så skiter så. de i det. Bara. Ja. Överlå ja, överlåter mm. det till land, till befolkningen. Ja. Gåtan är löst, det handlar såklart om pengar har Lena Melin listat ut nu. Jag har alltid tyckt hon är ett geni. Ja, det är ja, ja. mm. Faktiskt alltså. Och, ja, hon går från klarhet till klarhet. Alltså. Ja, hon är vass liksom. Vass i ordet. Mm. Det är som ögonen blör nästan när man mm. läser. Det, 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 det är som en sån där liksom. En laser, ja. det bara skär liksom. Mm, mm, mm. Det är knappt ja. man känner det. liksom. Det, bara ja, ja, men precis, alltså. det är först när man rör sig som man märker ja, ja. att nej, jag följer ja. biten. Nej, jag vet inte, jag tror vi... Måste man liksom... Nej, jag tror vi struntar Nej, du måste inte gå igenom Nej. den här artikeln. Och <laughs> det här med att Trump vann i Iowa då, och då påstår jag i alla fall att nu börjar det bli väldigt tydligt vilken roll som folkbildningsprojektet spelar och hur Donald Trumps valkampanj bygger på exponering av det valfusk som ägde rum vid valet 2020. Alltså det valfusk som kommer slå in i Sverige utifrån och det valfusk som gör att vi måste förbereda den svenska befolkningen på vad som komma skall. Ja, att de inte kan behålla sin validentitet. <här> Valhemligheterna, de måste nog skita i det nu faktiskt. Ja, de får nog fan släppa lite ja, här, ja, ja, Hur kär den än Ja. Man gnäller ju på att de redovisade valresultatet tidigare. Men jag menar vi har väl inte... Man kanske kan tänka så här, det här är ju partinomineringarna. Är det många som känner att de brukar själva få rösta på partiets nomineringar i något svenskt parti? Alltså, Nej, det, är... Är... det har vi ju någonting som är väldigt svenskt. Är mm. Mm. Det är jävligt svenskt faktiskt. Ja, och sen, jag, vet, för jag har inte, så insatt det, jag har ju aldrig röstat men det. Men ju finns någonting som kallas för personval nu för tiden. Naturligt. Ja, jo, men... Det, ja. Jag, hur fan jag, an jag, jag, jag antar, utan att vara insatt i det, att det är nog riggat för att det ska ställa till för större <laughs> <Ja>. <laughs> det, är, det är fördelen man vet hur det fungerar. Man behöver egentligen inte, utan man, man kan faktiskt anta. Uh -huh. <laughs> ja, vad ska man säga? Ja, och eh, den här eh, kurden då som... Eh, oh, den här, oh, här oh, Pesrav oh, där och han var ju någonting som... Eh, han var lite olika företag. Han var eh, bolagen Empire och Falcon Group. Alltså Empire mm. nere i Mellanöstern i alla fall finns det ju ett eh, företag som heter då, det heter fortfarande tydligen. ja, och eh, det är tidigare då The Empire AB, ett svenskt företag som distribuerar hushållsprodukter på den nordiska marknaden och som grundades av Jan Vaktmeister. Här alltså. och det här var ju någonting jag tjafsade med honom då på ja, början 2002-2004. jag att du inte missade det. Nej, det jag tyckte jag. Han hade ju boksläpp där också vet, i Norrköping. Ja. Och, och, okay. Men han tyckte det var jättebra att jag kom till och Han ville inte, inte att jag skulle hålla på trackan med det där. Liksom. Och, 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 mm. alltså, han hade ju Assa där. De jobbar ju på ockuperat område. De här. Och, och, och de här stackars palestinierna, de var väl åtta spänn om dagen eller vad fan det var liksom. mm. Då alltså, jag vet inte. Det, och det är ju det som är själva vitsen med det handlar har ja. aldrig handlat om människohandel, arbetskraft. Mm. Det, men det, det är ju grunden allting. Vad, vad ska mm. du med naturresurs flöden till om du inte har arbetskraft som hanterar det. Det måste ju till. Nej men sådär alltså. Aha, ja. ja det där var ju lite töntigt alltså. men, men det där med, det är inte så svårt att hitta det med Empire alltså. Och den här kurdgubben då, han, man, man får ju känslan av att det verkar ändå vara kopplat till Sverige på något vis. Det är ja, något. <laughs> det tog inte så där lång tid att hitta mm. den här kopplingen faktiskt. Det, det var ju faktiskt bara Google googla Empire. Fullt. Ja. Och, och nästa stora konfliktområde mellan stormakterna USA, Kina och Ryssland alltså. Och Sverige, norra Sverige i hetluften nu alltså. Ja. Oh, det blev nog inte bättre Och vad jänkarna tyckte att de skulle lägga beslag på en miljon, miljon kvadratkilometer av havsbotten. Oh. Ja. Nej. Oh. Nej. Nej faktiskt inte alltså. Det där är... Ja. De största hoten mot börsen det är i alla fall... då... Det är ja, som du skriver, den upplyst ja. och medveten svensk befolkning. Och Donald Trump och Vladimir Putin. Mm. Mm. Och alltså inte som Dagens Industri skriver. Ja. Nej, mm. faktiskt. Mm. Och Norge stoppar adoptioner från flera länder. Ja, vad ska vi säga ja, det de här, stads... har på att mm. människohandel och inte minst då barnhandel, det är mm. inget det är det värt att ägna sig mm. åt. Och, och hack i häl på, eller lite före kan man väl säga då, eh, att eh, man skickar folk till Ryssland. Så säger Kim Jong-Un att Nordkorea kommer inte var vänligt inställda mot Sydkorea längre. Det får vara slut med det nu helt enkelt. Mm. Mm. Ja. Man kan väl säga att han är, han är oförskämd nu. Ja. Och Stordalen är rikare än någonsin och berättar om kuppen, alltså. namnkuppen alltså. Mm. Och de här strukturerna kring Sandhamnsligan, det där är ju helt otroligt märkligt alltså. Det är verkligen underligt att det har gått klart liksom, på något vis. Sådär. Det är som så jävla mycket annat i svensk mm. historia. Det är helt makalöst att det har gått uh. klart. Men, no. Det tyder ju inte på en, vad ska man säga, engagerad mm. befolkning på det sättet. Det gör det inte. Mm. Och med det sagt, jag kan stänga stenar. Jag har inte varit hyperengagerad mm. i hela mitt jävla liv. Jag hade också en läroperiod, mm. så kan man väl uttrycka det. Mm. Mm. Ja. Ja det där är lite speciellt alltså det här med Flemming Broman och Sandhamsligan och... Ja. Och den här advokaten som försvann ut där som var den här kompisens pappa där som fick ut honom. Kungliga segelsällskapet och jag tror även att Aje som figurerade. Ajes bilar De var inblandade i det där. Man hade nämligen Sportbilsamling då. Vet du mer då? Han har ju en son va? Cookie Philipsson tror jag han heter. Mm. Cookie? Allvarlig? Ja, ja det kallas väl det. Alltså. Ah, okay. mm. Och den där tror jag faktiskt, eh, jag tror han var inblandad i den där grejen med när De la ner och bad mig skicka överklagande till molan på att de inte hade någon bokföring. mm jag, tror det var så. Mm, jag, jag håller inte för omöjligt. Nej, faktiskt inte. Nähe, konstigt. Absolut inte. Det verkar ju precis som att det är någon som har tänkt till där. Mm, något. Något ja. Verkar ju väldigt sällsynt konstigt planerat. Ja. Mm. Ja, sen har jag faktiskt, har det har dykt upp några papper till så här på senare tid nu som liksom. Men det ska vi inte ta här och nu, det får vi ta senare. Jag tror inte vi ska gå för långt för händelserna här. Men det är väldigt obra oftast. Alltså. Ja. Ja, ja, faktiskt. Jag tror vi kan skita i det. Men det verkar ju precis som att det skulle kunna finnas utrymme där för eh, någonting som har med kungahuset att göra. Och, och, jag vet inte. Det ja, är ju ändå en penningmonarki. Mm. Vad är anledningen till att sossarna inte lyckades ta bort kungahuset trots 50 år vid makten och de har ju mm. inskrivet ja, i... Det, det, det kan ju ha någonting med juridik För det, det var, var väl så att det var väl, åt, väl. det var väl inte bara Cookie som var... Eh, kände kungahuset. Det var väl hans kompis där som hade det där bolaget som köpte den här krogen. Det var väl han som... Kände barnen också sådär. Så det verkar ju som att de numera har de gjutit sig fast ordentligt i den här smörjan. Mm. Ja om det var så då så, ja nu, ja. nu, nu har det gått en tid. Och det ligger nog inte skitlångt från vi Alkovac du. Så skulle det kunna vara. Va? Så då skulle, skulle det, det kunna vara. vara. Ja. Jag kan säga, skulle det inte kunna vara så? Nej det skulle det inte det kunna vara. Så. Ja vi får se, det blir vackert. För folk. Mm. Mm. Jag är glad att inte mormor levde. Hon gillade kungahuset. Hon tyckte det var en bra grejer. Mm. Ja Ja det där är ju liksom... Mm. Mm. Ja. ja Det här är liksom... Det kommer att bli Väldigt, väldigt, väldigt speciellt, speciellt. som kommer alltså. Mm. Ja. Det är det, är det enda man kan vara helt säker på. Det blir sannerligen en, kung som en sannoligen kunglig dramatisk teater av det hela. Eh, och, ja, jag tog ju bilden på förra myset där. Ja. I 1809 års, det var det här med Högsta domstolen, här, kommer du det? Ja? I 1809 års regeringsform som var i kraft från 1809 till utgången av 74 alltså till 75, alltså när Fleming Broman åker fast, så var det stadgat att riksdagen skulle utse ett nytt kungahus om det befintliga kungahuset utslocknade. Någon sån grundlagsfäst bestämmelse finns emellertid inte längre, utan det förutsätts att man får ta ställning till det framtida statsskicket om och när den situationen ja, det skulle uppstå. Kan det ha med saken att göra där, tror du? Det, tror det jag. kan det kan Nu vet inte jag vad vi är och, och läser men det lät ja ah, ah. och, och Man kan tänka sig att om vi har förvaltningsassistans då så Mm. Och då kan det väl inte vara så här dumt, för nu är det så här, alltså. om regerande monark och samtliga tronföljare enligt gällande successionsordning dör eller avgår, ska riksdagen utse en riksföreståndare som ska fullgöra statschefens uppgifter tills vidare. Detta stadgas i 5 kapitlet paragrafen första stycket regeringsformen. Tror. Om det visar sig rent genom DNA-analys att de inte är äkta barn. Då blir det ännu värre. Och om ja. det dessutom visar sig att de är insyltade i Gud vet fan vad och lite till. Vilket de är. Ja, det ser inte bättre ut. Nej, nej, nej det kan inte hans vara på ett annat sätt. Hallå eller? Ja. Det, nej, det kan inte hans ja. vara på ett annat sätt i det här spektaklet. Nej, menar, det är Idag är den väl i fortfarande, alltså, men har den haft dignitet genom historien? Eller? Det kan man säga. Det är inte ja. den minsta kulissen de har laborerat ja, men Det finns ju lite abolitionshistorier, men det är överfört till regeringen så här lite praktiskt. Numera, mm. men den absoluta sekretessen finns ju kvar där Nu mm. mm. Nåja, no, vi, vi gör något glättigt istället. Ny kritik mot det gröna stålet går inte att få lönsamt i Dagens Industri. Mm. Det låter mixigt. Det låter mixigt. Man kan ja. väl säga så här att vad ska vi säga grönt stol, grön energi och batterifabriker. Mm. Det vinner man nog inga moderna krig med. <laughs> men Northvolt säkra i alla fall är rekordlån på 50 miljarder. Det var de. Plus då att de hade 10 miljarder innan där och de har mm. fan dragit lite pengar mm. alltså. Ja, Madame Nea beck har bara en sak att säga. Allting går igen ur tidens grum som mögel. Det mm. kan man absolut säga. Ja, och jag undrar ja, om det här kan ha någonting med monetärmekanik att göra? Ja, det kan det kanske ha. Det kan kanske det kanske ha. Det. ha ja. men, mm. Lite som när, var det inte, vår kära var det väl va? Som gick ut och tyckte att vi kunde låna 50 miljarder om året till militären. Ja men så. Mm. Varför, inte, var, var, varför, bara, varför inte ta Stefan Ingves borden? Låna det är oändligt. Ja, låna ändå sky är is the limit. Ja, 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 för fan. Bara Ösbo. Mm. Underbart. Fantastiskt. Ja. Fantastiskt. Sen är ju alla problem lösta. När alla människor har till och med pengar så behöver inte göra något mer. Nej. behöver inte producera någonting. Nej. Nu har alla pengar så det är bara att mm. köpa. Ja. ja, som sagt. Ja, nej men det här är ju som det är nu och jag tror att det är ganska tydligt vad det här håller på att röra sig åt för håll. Och, och det, det som är lite speciellt tycker jag att det verkar vara som att Robert O'Briens ord ekar någonstans ifrån djupa källarhål, höll jag på de djupa gruvgångarna i Ja, ja, det är fortfarande klang nere i gruvgångarna, ja, det uttalandet. Så ja, det det ja, spetsar ja. runt där nere. Ingen snack. Det är faktiskt så alltså. Mm. Det handlar faktiskt. om det svenska rättssystemet alltså. Ja, ja, ja. ja, men, ja. Ska, vi, ska vi ha på. Vi måste ha lagar och regler för människan mm. är uppenbarligen mm. inte redo att klara sig utan. Mm. Sen är naturligtvis målsträvan, alltså det borde fanns då inskrivet i konstitutionen länderna, att strävan ska vara att ha så få lagar som möjligt. Mm. Eftersom det, det, det implicit innebär att då har du en så upplyst och medveten behållning mm. som möjligt. Mm. Man kan säga så här. Det borde vara ett uttalat mål alltså för länderna. Ja, ju fler lagar som krävs desto sämre ledning har funnits. Mm. Ja visst. Absolut. Så är det. Om folk... det är precis samma som när ledningen står där och säger att vi ska dö med vapen i handen. Men de har just bekräftat sin misslyckade letning. Alltså det är så dåligt det kan bli alltså. Aha. Det han säger är så här, ni ska dö med vapen i handen. Mm. Det är inte så att han säger att ja, jag går först, följ mig. Liksom. Nej, det säger han inte. Du. Äh. Han tänker uppvisa bravery of being out of range. Ja. Oh. Är... Så är det. Och sen också, när tredjade, fan, det, det, det står ju mig som fan, det måste jag erkänna. Alltså, våra värderingar. Men för helvete, det finns inga kollektiva värderingar. Att det ska vara så jävla svårt. Ja, det är helt ofattbart. Ja. Oh. Yeah, helt ofattbart. Uh. Ja, ja. Det finns bara individuella värderingar och sen kan det råda men, samförstånd om dem. Det är klart att han är beroende av empatibegreppet och sånt där skit. liksom. Det kan man säga. Ja. Ja. Det kan man säga. Ja. Ja, men sånt förvirrar ju människor. De tror ju på något vis att man kan uppleva en och samma känsla. Jag Två olika individer. Jag vet inte vad fan... Ja. Ja, men Jag vet inte vad de tror, alltså, när de använder ord som när du ber dem förklara ordet betyder, så kan de inte det. Hur fan pratar de med sig själva? De använder ord de inte förstår. Och så undrar de varför det blir fel också. Hallå? <laughs> ja, ja, ja. Jag inte. Ja, Det är konstigt. konstigt, konstigt. Ja. Man slås av häpnad varje dag. Men faktiskt det gör man. Och eh... Ja, det man också slås av är att vi har kommit runt i det här. Och... Det låter bra, för jag börjar få signaler från bryggan nu. Förpiken behöver länsas. Jaha, ja. Ja, det var bra. Fantastiskt. Applåder. Du tapper. tapper tapper. Jag backar och bygger. Ja, kära vänner. Och... Ni är också tappra och ni är duktiga oh ja. och fantastiska. Och mm. eh, ja. ja, fantastiskt. Jag önskar er en trevlig pig lördagkväll. och eh, så hörs vi på fredag som senast. Mm. Mm. Okej. Okay. Ha det bra. Hej. Ja.